Hej och välkommen till Spelskaparna avsnitt 4. I det här avsnittet så ska vi jobba med kollisioner. Vi kommer även att jobba med hur man startar om spelet när man möter något särskilt, till exempel en fiende, samt hur man byter rum så att man kanske hamnar i en ny level. Ja. Då kommer vi till den här stora frågan om vad är en kollision? Det kanske låter som ett knepigt ord och du kanske inte har hört det innan, men det är faktiskt rätt så simpelt. Det är när en sak träffar en annan sak, alltså ett objekt möter ett annat objekt. Och det kan vara till exempel om din gubbe som du styr, om den träffar ett gäng spikar, det vill man kanske inte. Det kan vara om den träffar ett mynt så kanske den ska få poäng. Eller om den träffar en dörr så kommer den till en ny level. Eller om den kanske bara träffar en annan härlig karaktär så ska någonting hända. Och då ska vi titta på själva koden. Och här vid den här gröna skärmen så har jag skrivit en liten pseudokod. Det betyder att det är en låtsaskod bara för att visa konceptet. Och den är rätt så enkel. Den visar att om ett objekt möter objekt, ja, då startar spelet om. Och här har vi själva den riktiga koden. Den kanske verkar lite klurigare, men då kan ni ju pausa videon och skriva ner den på papper. Det kan jag rekommendera för att verkligen få ner det på papper och förstå det. Vi börjar med första ordet och det är om. Vi sätter en liten fråga som frågar, ja men om någonting händer. Nästa grej är, ja om platsen, alltså om din gubbe möter någonting. Och slutligen så har vi x, y, object danger. Och det är alltså om din gubbe möter ett annat objekt. Jag har skrivit object danger för att vi ska göra kanske just eld eller spikar som man inte ska träffa. Då skriver man in object danger där. Och slutligen inom curly brackets, dessa måsvingar, då har vi game restart som säger att spelet ska startas om. Så nu kör vi. Ja, då ser vi i GameMaker det här rummet som vi har byggt upp och som ni ser så är det ju en labyrint som en gubbe befinner sig i. Och vi kan visserligen styra gubben men det händer ju inte så mycket mer. Så därför borde vi göra spelet lite svårare för att det ska bli intressant att spela. Vi har faktiskt gjort faktiskt lite sprites-objekt i förväg. Jag har gjort lite eld som man ska undvika. Och det kan ju vara bra att undvika elden eftersom den brukar oftast göra ont. Och sen har jag gjort en portal som man ska teleportera sitt nytt rum. Jag tar och lägger ut lite eld. Jag har faktiskt även animerat det och det kan man trycka här på play animation. Vi kommer gå igenom en senare tillfälle hur man animerar. Men det är bara för att det ska se lite trevligt ut. Och vi går in i vår gubbe till våran rörelsekod. Denna gången vi ska fortsätta skriva i vår rörelsekod. Och jag tänker faktiskt skriva ut en liten kommentar först för att vi ska veta vad koden gör. Och en kommentar gör man genom att ta Shift och 7. Så får vi fram två sådana här streck och då kan man skriva vad man vill för det läser datorn inte in. Så kommentarer skriver man för att ha lite koll på vad man själv gör. Så jag skriver när jag möter elden så ska spelet startas om. Och så gör jag en ny rad, tar enter och börjar skriva den här koden. If place understreck meeting x, y, obj, understreck danger, för det är faktiskt döpt objektet till
object-danger. Och då skriver vi två stycken curly brackets. Alt gr 7 om du sitter på en PC och alt gr 0. Och här skriver vi till exempel game-restart. Två tomma parentes och ett semikolon för att se att nu är koden färdig. Så den här koden kollar att om platsen möter object danger, då kör vi om spelet. Vi ska testa. Och det funkar. Spelet startas om, vilket gör det lite svårare att komma in i den här nära portalen. Sen ska vi göra så att där finns ett liten portal. Och då gör vi så att vi kan göra ännu en portal bara för att göra det tydligare. Vi tar Object Portal får den heta. Och så tar vi och gör en lägger upp den här. Vi gör en ny liten. Ja, vi kan lägga till spriten som jag har ritat. Och sen väljer vi att göra ännu en kod för portalen. Så vi går upp igen. Och skriver ny kommentar. Detta är bra för er för att ha koll på vad ni gör. Så nu skriver jag när jag möter portalen så byts rummet. Och jag har nu gjort ett rum här, rum 2, som ser ut så här. Och då vill vi att den ska hamna i det rummet. Och det vi skriver är en ny kod, men inte så jättesvår. Denna gången tar vi if place meeting x, y och object portal. Sen tar vi ju två curly brackets, för det är detta som returnerar eller som datorn utför. Och kom ihåg att du kan bestämma själv när du programmerar. Det kan vara ett ljud som spelas, det kan vara ett ljud som spelas och åker in i en portal. Det kan vara att man får poäng och så vidare. Det är ju ni som bestämmer detta. Så jag skulle kunna skriva x plus lika med 100. Då börjar den åka jättesnabbt åt höger helt plötsligt när den kommer till portalen. Men det ska vi inte göra. Vi ska teleportera den till ett annat rum. Så då skriver vi room understreck go to understreck next. Två tomma parenteser. Och det den gör med den här koden, det är att den tar och teleporteras och byter rum till nästa rum i listan. Och man kan även se vilken ordning rummen är. Om man klickar på den här lilla husikonen så ser man att här är rum 1, rum 2 och rum 3. Man kan flytta dem också om man vill. Det betyder att rum 3 kommer köras först om det är högst upp på listan. Men det kanske är mest logiskt om vi faktiskt börjar med rum 1, 2 och 3. Så vi öppnar rum 2. Jag tar och lägger ut en liten fiende man ska undvika. Och sen tar vi och lägger ut portalen. Vi har gjort ett tredje rum också. Och denna väljer jag att inte ha en portal i, utan då kanske ja, vi kan ha någonting helt annat. Vi kan ha massa eld. Det man ska tänka på att här har jag en annan liten fiende också. Den kan vi ta bort kanske. Man ska tänka på att om man sätter en portal i rummet som är sist. Om man gör det, ja då vet ju inte datorn vad den ska göra. För då tror den att det ska gå till rum 4. Och det finns inte på listan. Så då kommer datorn visa att det är fel på koden. Och då ska vi testa att köra det här från start. Vi kör igång spelet och testar. Elden funkar. Och jag lyckades inte komma in där. Ska vi se.
Ja, nu är jag bara väldigt, väldigt dålig på att spela det här, mitt eget spel. Så, och nu kommer jag till rum 2. Och man får ju komma ihåg att man lägger ut sin gubbe i rum 2 också. Och här kommer jag till rum 3. Så, idag har ni lärt er om kollisioner, hur spelet startas om och även room go to next-koden. Tack för mig.